Hej och välkomna att vara tillbaka då till det här avsnittet. Vi fortsätter med den här härliga kombin och jag håller på att greja lite. Jag kryp lite till kurset där när jag höll på med elen, men ja. Jag satt nämligen i vad kan det ha varit 6 timmar igår eller? Jag håller på att få psyk på det lite så, men jag har fått det till att funka nu i alla fall och det är så skönt. Men det var krångel, absolut. Det relät jag fick, eller det jag köpte, det funkade inte alltså. Utan det bara klickade i det varje gång jag tryckte på knappen. Och jag gjorde 4 olika elscheman och jag grejade och dona. Men jag fick det bara till att klicka. Klick, klick, klick. Så fort jag tryckte på knappen, klick, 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 sa jag. Så det var något fel på det. Men, så det, som sagt, det var ju inte utan fel då. Så att jag får väl ta den smällen. Men jag var faktiskt iväg i morse och hämta ett nytt relä. Så jag hämtar faktiskt ett relä till 240 istället. Det är också ett överväxelrelä fast ett blått. Men nu funkar det. Och sen tog jag även med en hastighetsmätarvajer också. När jag ändå så var på KL Racing i Falköping. Så då tog jag med en hastighetsmätarvajer för M41. Så den är också monterad. Och det gick ju inte heller utan problem, utan det var så här att alltså du drar ut hastighetsmätarvajern. Han sitter ju då nämligen han sitter där uppe. Alltså ser man, ja, den sitter där. Men jag har en jättegrov pluskabel som går till batteriet som går då till mitt slutsteg. Så när jag skulle dra ut vajern så tog ju naturligtvis den grova kabeln emot. Så då var jag tvungen att koppla isär det där. Var jag tvungen att koppla isär. Och så fick jag dra ut den plussen och så fick jag mata tillbaka allting igen. Men då passade jag mig på att byta pluskontakten. Så jag fick en ny dit. Så att, men nu funkar det faktiskt. Och jag hoppas verkligen att det gör det nu. För innan jag gick in så testade jag en gång till. Och då funkade det faktiskt. Men sen ni får se. Så har belysningen stått på i bilen här, men här sitter då knappen till överväxeln. Jag tänkte om jag skulle ställa lite fint och försiktigt här. Nej, det kanske inte går. Nej, jag gör så här istället. Vevar ner det lite. Så. Kanske kan jag så. Ja, så kan jag. Och här är växelspaken då. Då är ju neutral här nu. Sen går det en gul kabel där. Jag tycker inte det är så snyggt. Så vill jag bli av med den kabeln. Men det går tyvärr inte ut. För den går ju upp ifrån locket. Och den går ju liksom bakom gummidamasken och så upp här hela vägen. Men jag ska försöka tejpa in den så att den inte syns så väl. Jag ska dra en litet buntband också. 2-3 stycken. Men om jag nu vrider på tändningen här nu. Tänds lampan, va? Ja då. Lägger i 4. Trycker till på knappen. Och där lyser den med en stark 5. Och så lägger jag ur växeln. Och där slocknar 5. Precis som det ska vara. Och den går inte tillbaka sen när man lägger tillbaka 4, utan man hör att det klickar till i relät. Och där lägger den ur. Ja, det är underbart. Det ska bli så jäkla skönt med den och bara trycka i den sen när man är ute och åker. Men jag ska hänga tillbaka hatthyllan. Jag har tagit bort stereon också för den har krånglat för mig. Så jag ska beställa en ny. Det verkar som att det är något tjoflöjt med den. Så jag ska byta ut den. Så jag ska även fixa den här panelen här på sidan här nere, tänkte jag. Det har jag lite att pilla med. Jag har en ny sån pappskiva. Men det blev inte riktigt så snyggt som på den här sidan.
Där är det perfekt, men inte på den här sidan. Så det ska jag då försöka greja med lite. Och även få dit en flång ny hastighetsmätarvajer. Det är riktigt gött. Så då har jag en M41. Nu är allting klart. Nu kan jag bara lägga på duken, stänga huven. Alltså koppla bort plussen där bara. Så han får stå utan plus. Och den här står ju kvar som vanligt. Den här väntas på. Jag kanske kan dra toppen på den. Det kan jag göra nu. För nu har han ju svalnat. Det är ju en ny dag så att säga. Nu kan jag göra det med en gång. Så ska vi kolla i boken på hur mycket vi ska dra den, tänkte jag. Jag har för mig att det är 90. Jag ska hämta momentnyckel. Det här kan jag nästan i huvudet. Då ska vi se här. Momentnyckel. Så tar jag nummer 18 ska jag ha. Egentligen så ska det ju vara en 580, men jag har inte en sån i krafthylsa. Jag behöver ha en 18. 17. Om jag har den här. 19. Nej, där har vi en. Där har vi en. Där har vi en 18. Så, sen ska vi ha en skärmmejsel. Den. Och sen ska vi ha. Jag tar faktiskt min lilla knack här till det fina ändamålet. Så, och så tar vi en halvtum. Och det är halvtum på den. Så tar vi med oss de här bort. Det är det jag behöver ha för att kunna dra toppen. Oh god. Det här blir kalas! Så. Lite trångt här i mitt lilla garage. Den här ventilkåpan ska det ju inte vara, utan det ska ju vara polarns i aluminium sen. Men jag vill gärna känna på skruvarna lite. Och hej. Den lägger jag här så länge. Jag fick ett specialverktyg utav en som heter Ingvar. Fick jag ett specialverktyg till så man kan liksom efterdra toppen utan att man tar den vippmansbryggan. Men vi kan kolla på det förresten. Det kan vara spännande. Jag kommer inte ihåg vart jag la lappen bara på det. Hej. Vart är min dokumentation på det då? Den. Nu ska vi se, vart är dokumentationen på det? Jag fick nämligen en förklaring på hur man ska dra med. Jag kommer inte ihåg vart jag har lagt den bara. Nej, då får vi göra det old fashion way. Det ser nämligen ut så här. Det här verktyget. Då kan man liksom gå in under här och så kan man dra då. Men då fanns det en uträkning på den här utväxlingen här. Hur mycket newton man ska dra. Men jag hittar inte det pappret nu. Men jag testar att dra. Vi går upp till 90. Det är ju där. 90 har vi. Där. Jag tror det är mer än 90 nämligen som jag har dratt den här. Nej, det var inte det då.
Då kan vi öka lite då. Vi tar en på 100. Vi börjar i mitten. Vi börjar i mitten där så vi ser. Vi tar en på 100 så vi ser. Vi tar en på 110. Jag var precis där då. Oj. Mer än så kan nog inte dra. Nej, jag gör så här istället. Jag tar den riktiga hylsan. Så. Nu tar jag borta vipphavsbryggan där. Oh. Nu kan vi sänka ner då till vid 100. Där är vi 90 då. Ja, det är 90 där. Där. Det är 90 där. Där. 90 där. Så ökar vi lite då. Tar vi 110. Så. Så. Jag ökar med 5 till. Så. Så. Jag tror det blir bra så. Lyfter jag bara dit vipphavsbryggan igen. Och så lägger jag då på alla vippor igen. Så. Så får man ju göra en ventiljustering här sen.
Så. Så jag gör bara en ventiljustering här sen. Så där. Nu har vi dragit åt toppen lite till då. Kanon! Jag lägger dit ventilkåpan så kommer han ju, slipper vi massa äckligt bös i här. Så. Ja, nej, riktigt gött att jag har fått ordning på det med överväxeln. Det känns ju väldigt skönt faktiskt. Men då sätter jag bara en så nu väntar jag bara på att ägaren ska komma hit med sin bil så vi kan flytta över den här motorn sen. Det hade varit kul att starta den här. Jag har inte haft igång den på grön länge. Det blir spännande, jag testar. Ha, trodde jag ja. Då är det batteri. Bara för jag har lekt med elen så länge. Ja, vi får sätta dit en startboost så får vi se. Eller så hämtar jag en batteriladdare så får han stå och ladda lite. Ja, det är lika bra. Jag sätter den på en batteriladdare. Det är lika bra att jag gör det så att han har fullt kräm den här stackaren. Oh God. Oh Lord. Så nu är det nästa projekt. Om jag inte har något riktigt så akut så ska jag byta en kamrem på 740. Så jag byter kamrem på den. Och så men alltså sladd, kan det inte finnas en sladdlös batteriladdare? Tada. Nej, så då blir det så. Nu lägger vi dit den. Nu får den ladda lite. Nej, så det får bli kamremsbyte på 740. Kör jag nu. Kanske man kan göra ikväll där. Det kan vara ett sånt här mysjobb. Kamremsbyte på 740. Sen kommer det det kommer komma en liten samarbetsfilm också. Jag fick kontakt med någon som heter Björn Lindén. Han säljer ju digitala mätarhus till 740-940 så att du får digitalt. Så en sån har jag faktiskt fått tag i utav honom och då ska jag göra en installationsfilm på det. För det är på 740 så är det nog den största sjukdomen på hela bilen. Det är faktiskt mätarhuset. För det är riktigt skräp kan jag säga. Utan att jag vet det, men jag kan nästan svära på att det är väldigt många som inte har fungerande hastighetsmätare, inte har fungerande trippelmätare och inte har fungerande odometer och inte fungerande tankmätare. Det är liksom en sjukdom i hela instrumentet. Men nu har ju han en digital som du både får upp tankmätare, hastighetsmätare. Du kan även knappa in hur långt bilen har gått. Alltså när det har gått sönder och så bara då skriver man kanske upp det så här, den har gått 22. Då skriver man 22 000 mil. Sen när man får det här då kan man knappa in det så att du får den så att det stämmer överens med hur långt den har gått. Och den även mäter hastigheten mycket bättre. Och allt det där. Så en sån ska jag få hem här nu och så ska jag göra en installationsvideo på det. Och då kan jag använda min 745 eftersom mitt hastighetsmätare där funkar ju inte på den.
Jag har fått igång liksom själva hastighetsmätaren men inte odometer och trippelmätaren helt stendö. Men det är faktiskt en jättestor sjukdom i dem och det är ett plasthjul som går sönder med 25 tänder på. Och ja, så är det. Väldigt stor sjukdom i alla fall. Ja, det är väl typ det. Sen så måste jag ju faktiskt sticka ner i nästa vecka. Tänkte jag då ska jag åka ner med min kardan så vi får balansera den. Så jag får hem den så den är liksom chip for shape så jag kan bulta ihop det igen där under. Så det, allting är klart. Sen kan jag lägga locket på bilen och så får han stå där fram till sommaren sen. När jag kan ut och köra med den. Sen har jag lite lackfel då, men det ska jag blåsa på, tänkte jag. Ja, jag får önska er i alla fall en riktigt fin och trevlig fortsättning då på jul och så börjar det närma sig ett nytt år här också. Så att ja, vi får fira gott nytt år då. Så får vi se vad 2025 har att erbjuda både mig här i garaget och vanligtvis också er där ute. Hoppas att det blir något bra. Jag hoppas i alla fall ja. Jag hoppas på att det blir bra grejer. Ja, det är väl typ det. Så jag tycker också att ni ska gå in och följa min svåger. Han håller på med lite farming, alltså inom boneriet så att säga. Han har börjat lite smått med en YouTube-kanal och han pratar ingenting utan han bara illustrerar hur man byter lite olja i traktorer och så vidare. Så gå in och kika. Han heter Swedish Farmhands. Heter han. Swedish Farmhands, ja. Och han gör liksom med text istället. Så att, ja, gå in och kika. Det kan vara lite kul. För ni som tycker om boneriet så att säga. Jag tycker inte att det är så himla sexigt kanske. Men det finns mycket som inte är sexigt. Så är det ju. Ja, ni får ha det så jättebra. Och så får jag önska er i alla fall ett riktigt gott nytt år. Om inte jag gör någon mer film innan. Det kanske jag gör. Hoppas det i alla fall. Så hörs och syns vi. Adjö mina vänner. Svingling. Ladda nu då din stackare.